Lekstund med Charlie. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing väntar på Charlie idag. Charlie! Charlie är här! Åh, oh, flopp! Nu är han här! Jaså? Oj, du har tagit fram mycket att leka med. Ja, det här och det här. Mm. Och mina bilar. Hallå! Hej, Flopp. Hej. Då ses vi sen. Hej, Space. Hej, Charlie! Kom, Charlie! Vi leker med mina bilar! Ska vi ta upp Charlie ur vagnen först, Bing? Okej. Kolla, Charlie! Vi ska leka med mina bilar! Och med mitt djurpussel också! Och sen ska vi läsa Skutte Svors och den ensamma salladen! Varsågod, Charlie! Charlie, det där är ingen bil, min knasboll. Hoppsan! Upp igen, Charlie. Den här ska inte vara här inne, eller hur? Kom, Charlie. Vi leker med bilar. Åh, Charlie. Åh, tror du att Charlie vill leka med någonting annat, Bing? Ja. Kom, Charlie. Vi kan lägga mitt djurpussel. Den där. Och den där. Jag gjorde det svåraste. Och nu så får du lägga djuren i rätt hål. Titta. Kossa mu. Mu, mu. Den ska vara här. Titta. Din tur, Charlie. Charlie! Charlie klappar, Bing. Du ska ju lägga den i hålet. Titta, ett får. Bä! Det ska vara här. Jag kan visa dig. Charlie! Oj. Det är inte så man gör. Det är inte så farligt, Bing. Jag går och hämtar den. Vi läser en saga. Jaha, var tog den vägen? Ah, där är den ju. Skutte Svors! Och den ensamma salladen. Nej, försiktigt, Bing. Inte bita i den, Charlie. Bara lyssna. Jag ska berätta en saga för dig. Titta, Skutte Svors låg i sin hängmatta. Nej, Charlie. Skutte Svors låg i sin hängmatta och sov som en stock. Sen hörde han någon som grät. Titta, Charlie. Det är Skutte, där. Det var salladen som grät. Han var så ensam. Charlie, vi är inte klara med den ensamma salladen. Där kom den. Så. Kom här, Charlie. Andra hållet. Oj, försiktigt, Bing. Charlie är lite för tung för dig att bära. Jag tror inte att han gillar det. Men Flopp, Charlie vill ju inte leka. Jag hade tagit fram allting. Ja, det hade du. Och han vill ju inte leka med något av det. Fast Charlie är ju bara en bebis. Men jag tog ju fram mina bästa grejer att leka med. Jag vet. Vi kan säkert komma på någonting som han vill göra. Få se. Hopp. Vad gör du för något? Jag låtsas att jag är Charlie. Varför det? Jo, för att komma på vad Charlie vill leka med. Okej. Okay. Jag är också en bebis. Charlie. Var ska han nu? Vi följer efter. Okej. Jag är en bebis. Vi är bebisar, Flopp. Bebisar. Charlie. Vart är du på väg, Charlie? Åh.
vill ha stekpanna. Du har rätt, Bing. Upp. Här får du, Charlie. Titta, Charlie. Du kan banka med den här. Ja. Han gillar det. Ja, det gör han. Oj, nu är det Charlie. Det var väl bra det, Bing. Ja, visst blev det bra, Charlie. Kom igen, Flo. Charlie. Jag hade lagt fram mina bästa leksaker, för Charlie kom för att leka. Jag hade mitt pussel och mina bilar och min skuttesvush och den ensamma salladen bok. Men Charlie ville inte leka med någonting av det. Så jag och Flopp låtsades att vara bebisar. Charlie, Charlie, Charlie. Och vi följde efter Charlie. Och kom på vad han ville göra. Spela på kastruller. Och vet du vad? Det var en rolig lek. Att leka med Charlie, det är någonting för Bing. Kom igen, Charlie. Varmt och kallt. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing och Pando har det kallt idag. Då så, är du klar, Bing? Ja! Kom, Bella, du får stå i mål! Okej, Pando. Hallå, Pando! Hej, Bing! Hej, Bing! Ella, får Pando komma och leka? Ja, visst! Ja! Ja! Vi ses om ett tag. Pando! Hej, hej. Det ryker från dig med. Kolla! Jag är en drake! Jag är en tåg! Tutut! Tutut! Flopp, Pando kom för att leka och jag blåser drakrök. Oh. Titta! Oj, den är borta. Kom nu, Bing! Tutut! Tutut! Varför kan jag inte göra drakrök längre? Det är för att det är varmt här inne. Prova ute, där är det kallt. Titta på Pando. Oh. Okej. Där är den ju. Jag är en drake igen. Här ute är det så kallt att det ryker ur munnen på oss alla. Se upp på draken! Roar! Roar! Pando! Se upp på tåget! Tutu! Roar! Nu kommer jag ta dig! Roar! Tåget kommer efter dig! Pando! Kolla! Jag kollar, Bing! Oj, den är alldeles kall! Jaså? Den är iskall! Ja! Kall som is! Kall som is! Oj! Titta vad vi hittar! Den är kall som is! Ta på den, Flopp! Så ni har hittat en istapp? Den är väldigt fin. Ja, jättefin. Mina händer är alldeles kalla, Flo. Mina också. Ja, vad säger ni om lite varm choklad? Det värmer nog upp. Ja, varm choklad, Pando. Ja, vad gott. Bing, istappa trivs ju bäst utomhus. Den klarar sig inte så länge här inne i värmen. Men jag vill ha kvar den. Ja, men ska vi lägga den här i frysen? Där kan den sova med sina frusna vänner. Natti, natti, istappen. Varm choklad. Vänta lite. Den är fortfarande för varm för att dricka, Bing. Oh. När kan vi dricka den?
Den behöver svalna lite först. Flopp. Mina händer är fortfarande kalla. Mina också. Men inte mina. Vänta, jag värmer dig. Vi gjorde en handmacka, Flopp. Precis. En varm macka. Bättre? Japp, nu är det min tur. Oh, varmt och skönt. Får se om den går att dricka nu. Oj, Bing! Stopp! Bing! Du brände fingrarna. Kom, vi får svalka av dem. Då kommer du att kännas bättre. Det bränner jättemycket. Vi behöver något kallt som tar bort det varma. Vi kan väl ta istappen? Ja, vilken bra idé. Här, Bing. Håll i den här. Hur känns det? Kallt. Kan vi dricka chokladen nu? Inte än. Vi får vänta tills den varma chokladen har svalnat lite. Äsch. Känns det lite bättre i handen nu? Japp. Det var väl bra det, Bing. Den är våt. Istappen kylde ner det som brände i din hand. Kan vi lägga lite is i den varma chokladen? Ja, visst. Ja! Då behöver vi lite ren is. Här. Varm choklad med is i. Titta, Flopp. Isbiten blir mindre. Den blandar sig med den varma chokladen. Oh. Kan vi dricka den nu? Vi provar. Det är precis lagom. Åh, vad gott. Gott? Gott. Det känns varmt i min mage nu. I min också. Kan vi gå ut och leka igen nu? Ja, visst. Nu när vi fått lite varmt i magen kommer det inte kännas så kallt. Kom, Pando. Nu går vi ut. Ja, vi går ut. Hej. Det var kallt. Och jag och Pando hittade en istapp. Flopp gjorde lite varm choklad, men den var för varm. Och jag brände fingrarna. Aj! Så jag höll i istappen och den tog bort det varma i min hand. Och sen la vi is i vår varma choklad också. Så vi kunde dricka den. Och den var verkligen jättegod. När någonting är för varmt och du lägger något kallt i det, blir det alldeles lagom. Att ha tålamod, det är någonting för Bing. Rör den inte när den är varm. Flurry Swoosh. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing swooshar med Sola idag. Stuttes swoosh! Swoosh! Flori Flodes kan också swoosha. Hon är Flori Swoosh. Flori Swoosh. Skudde Swoosh och Flori Swoosh. Hej Flori Swoosh. Hej Skudde Swoosh. Jag är jättebra på att swoosha. Kolla! Är du med? Här kommer Flori Swoosh! Du är jätteduktig, Flori, och väldigt bra på att swoosha. Tack, tack! Igen! Här kommer Flori Swoosh! Skutte kan swoosha ännu högre! Swoosh! Akta, var försiktig. Det är ingen fara. Skutte är väldigt modig. Det är Flori också. Här kommer Flori Swoosh! Åh nej, Flori! Stackars Flori. Gick det bra eller? Hallå Bing och Skutte. Hur ska vi göra Flori bra igen? Åh, stackars Flori. Är det min favoritkanin jag hör? Och Skutte Swoosh. Och Flori Swoosh.
Vi svorsar! Ja, min sann! Titta, mamma! Här kommer Flurry! Svors! Flurry! Oj, Flurry är inte lika bra på svorsa som Skutte. Flurry! Hon behöver kanske bara lite mer träning. Flurry, kom ner! Flurry! Lugn, mina små svorsare! Men vi når inte Flurry! Flurry! Men, har ni bett någon om hjälp? Nej. Kan du hjälpa oss lite, Amma? Ja, visst kan jag det. Är ni beredda? Ja! Svors! Åh, Flurry! Tack snälla, Amma. Varsågod, vännen. Här kommer Flurry! Svors! Nej, men Skutt! Där, tittar du in på lite kaffe? Det verkar som om Skutte vill svorsa utomhus. Det är mer gott om plats där. Ja, och vi kan flyga rakt upp i himlen. Åh, ja! Kom, Sola! Svors! Hallå, Flopp! Det går bra, Bing. Jag är här uppe. Ja. Nu så får de flyga ända upp till månen. Ja! Här kommer... Flurry! Svors! Igen! De måste göra jättemodiga saker där uppe. Här kommer... Flurry! Svors! Flurry? Flurry? Vart tog hon vägen? Kolla! Där är hon! Åh, nej! Kom ner därifrån, snälla Flurry! Oj, jag tror faktiskt inte hon kommer ner. Ingen fara, Sola. Skutte är bra på att rädda andra. Kom igen, Skutte. Flurry behöver din hjälp. Skutte... Svors! Oj. Åh, Skutte! Kom tillbaka! Jag tror inte att han kommer tillbaka. Skutte! Kom ner! Skutte! Vi ropar på Amma. Hon kan hjälpa oss. Amma! Jag kommer! Men Sola, de gillar nog inte att sitta ensamma där uppe. Vad är det nu för ståhej? Vi lekte och det gick jättebra. Ja, men sen fastnade Flurry uppe i trädet. Och Skutte flög för att hämta henne. Och då fastnade han också. Det är inte så farligt. Till och med superhjältar kan fastna ibland. Just precis. Kan du hjälpa oss att få ner dem, snälla? Ja. Ja, det är klart. Men först kommer jag behöva lite hjälp av er. Kom. Det är ingen fara. Jag stannar hos Skutte. Okej. Okay. Jag kommer. Tack, Bing. Sådär. Och nu håller ni stadigt i stegen, så är ni snälla. Amma kommer, Skutte. Är allt bra med dem? Ja, allt är bra, Bing. Och de säger, var inte oroliga. Sådär, här kommer de. Svors! Svors! Åh, Flurry! Tack för att du hjälpte oss, Amma. Varsågod, Sola. Tack, Amma. Det gick ju bra, Sola. Det var väl bra det, Bing? Det var tack vare Amma. Tack. Jag och Sola lekte med Flurry och Skutte svors. Men Flurry svorsade för högt och fastnade högt, högt uppe i trädet. Och Skutte fick flyga och rädda henne. Men han fastnade också. Och de kom inte ner. Och vi blev oroliga. Men då kom Flopp och Amma och hjälpte oss. Och de svorsade ner från trädet. Om något fastnar, kan jag bara be om hjälp? Att be om hjälp? Det är någonting för Bing. Och fastna inte igen, Skutte. Musik. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med sina vänner idag. Mu, mu, mu. Mu.
Jaha, det verkar visst som ni vill låta mycket idag. Ja! Ja! Ja, men då så. Plopp, ja? Hjälper du mig med den här? Självklart, Emma. Du får stå här. Okej, samlas i en ring. Ja, samlingen! Ja. Nu blir det mycket ljud. Och nu. Okej. Är ni beredda? Vi ska spela musik! Ja! Hallå mina musikanter, sätt er på rumpan. På rumpan. Såja, det var bättre. Då så. Ta något från lådan, Flopp. Ja visst. Den här är till... Bing! Kolla! Jag älskar xylofonen. Ja, xylofon. Jag gillar den låter. Dilililing. Vem står på tur, Amma? Ja! Den här är till... Sola! Oj, en tamburin! Får jag prova den? Bara ifall jag får xylofonen. Okej. Och den här är... Till mig! Till Pando! Kolla! En trumma! Kan inte jag få den, mamma? Och jag! Nej. Först får Pando spela på den. Lugn, hörni. Ni ska också få prova den sen. Okay. Då så. Nu skapar vi lite musik. Okej! Okay. Ja! Vad sägs om lite tamburinbing? Tamburinkillen! Telefontjejen! Och trummelumpojken! Pando! Då så! Nu kan ni byta! Du kan ta den här så tar jag den där! Okej. Det var ju min tur att ha trumman. Men maracas låter också bra. Jag vill ha trumman. Alla instrumenten låter ju bra. Och tillsammans låter de helt underbart. Ja! Okej. Alla tillsammans. Alla tillsammans. Alla tillsammans. Alla tillsammans. Det är som en orkester. Toppen, det låter jättebra. Okej, nu är det min tur, Sola. Inte än, Bing. Oj, Bing. Bing, du hade sönder den. Och du skulle ha väntat. Får jag se? Förlåt, Sola. Det var faktiskt inte meningen. Det var en olyckshändelse. Jag förstår att det inte var meningen. Går den att laga, Amma? Nej, Sola. Vi får lämna tillbaka den till affären. Så, ingen mer trumma idag. Bing, nu har jag ingen trumma att spela på. Du kan få dem här. Okej. Tack så mycket. Det var väl bra det, Bing. Är ni med? Ja! Nu spelar vi! Ja! Vi kan inte trumma nu. Nej. Är du säker på det, Bing? Vad sägs om den här? Det är ju bara en låda. Det är inte en trumma. Inte? Det är en trumma. Det låter jättebra. Jag har en stor lådtrumma. Ja! Tjoff, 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 tjoff. Bing har gjort en låda.
Jag med. Hej, Amma! Hej, Amma! Ja! Ja! Jag gjorde musik med Sola och Pando. Och Pando fick trumman. Men jag ville ha den. Sen var det Solas tur. Och jag fick vänta igen. Och det gillade jag inte. Så jag försökte ta trumman. Och jag ramlade. Och den lät... Och så gick den sönder. Jag skämdes. Så jag sa förlåt. Sen gjorde jag en stor lådtrumma. Och den var så stor att Sola och Pando och jag kunde spela tillsammans. Att göra en lådtrumma, det är någonting för Bing. Bom, bom, bom! Ta hand om Flopp. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing har precis vaknat idag. Flopp! Oh. Flopp! God morgon, Bing. Vill du ha lite frukost? Ja, tack. Ja, det vill jag. Jättebra, Bing. Du låter konstigt, Flopp. Jag mår inte riktigt bra. Varför då? Jag har ont i halsen. Oj, stackars dig. Jag ska ta honungsvatten med citron. Det brukar lindra. Jag fick honungsvatten när jag var alldeles snorig. Ja, precis. En rejäl skvätt citron. Oh. Och en gnutta honung. Mm. Du, jag kan ta hand om dig idag. Det var snällt. Följ med mig. Okej, Bing. Du behöver lägga dig i soffan. Oh. Och oroa dig inte. Jag ska pyssla om dig ordentligt. Här. En kudde. Tack så mycket. Jo, du behöver en filt. Så ja. Nu har du det varmt och skönt. Precis. Väldigt varmt. Oj, nu kom jag på något. Svosh! Här är Skutte. Han kan göra så att du mår bättre. Hejsan, Skutte. Oh. Har du mindre ont i halsen nu? Inte än. Men jag känner mig bättre. Du låter konstig fortfarande. Min onda hals försvinner inte med en gång. Jag vet. Där, Skuttesvors och den ensamma salladen. Vill du att jag ska läsa den för dig? Nej, jag ska ju läsa den för dig. För att jag tar hand om dig. Det vore trevligt, Bing. Skuttesvors och den ensamma salladen. Skutte hade somnat så gott. Oj, det är någon som gråter. Så, Skutte flög, svosh. Och titta, Flopp. Där är salladen. Flopp. Du lyssnar ju inte. Jo, det gör jag. Jag lyssnar på sagan. Mår du bättre nu då? Ja, jag mår lite bättre. För jag tycker om att lyssna på dig. Tjosan! Du behöver mer varm honung och citron, Flopp. Jag hämtar lite. Nej, vet du, Bing. Rör inte kannan. Den är nog fortfarande varm. Okej. Men jag tar gärna lite kallt vatten. Ja, kallt vatten. Sen mår du säkert bättre. Oj, pingvinmuggen. Du får låna min pingvinmugg. Tack ska du ha. Citron. Lite honung. Lite till. Bing. Det är snart färdigt nu. Du ska få en morot också. Okej. Nej. Jag hittade den.
Det är en jättefin morot. Ja. Jag ska skölja den först. Ja, bra. Så ja. Går det bra, Bing? Ja då, jag kommer. Så, bra. Sluta rulla morot. Ligg still. Åh nej! Är allt bra, Bing? Nej. Jag skulle ge dig kallt honungsvatten. Men allting ramlade i golvet. Var inte ledsen. Det var inte så farligt. Kom här, så tvättar vi dina klibbiga händer. Jag hämtade ju en sån god morot till dig. Ja visst. Och du ordnade så mysigt för mig. Men du låter fortfarande konstig ju. Jag vet. När kommer du bli frisk igen? Ja, det händer ju inte med detsamma. Men kanske imorgon. Okej. Det finns en sak som du inte har gett mig, Bing. Vad då för något? Något som jag tror att vi båda behöver. En kram. Jag är bra på att kramas, folk. Ja, det är du. Du, ska vi titta på TV nu? Gärna. Du får välja kanal. Det var ju snällt av dig, Bing. Flopp mådde inte bra. Han hade väldigt ont i halsen. Och han lät liksom... Stackars Flopp. Då tog jag hand om honom. Med en kudde och en filt. Och med skutte. Men sen ramlade honungen och moroten ner på golvet. Flopp sa att han behövde en kram. Och sen satte vi oss i soffan tillsammans och kollade på skutte på TV. Att ta hand om Flopp, det är någonting för Bing. Och jag fick Flopp att känna sig bättre.